Här kommer mina tips till dig som ska söka till årets kockelev. Se till att hitta en inspiration. Någon du drivs av. En kock, en förebild eller kanske någon där hemma som du tycker lagar riktigt gott. Gör det inte för svårt. Laga enkelt och vällagat, någonting som du vet att du hinner lägga tid på. Uppfinn inte hjulet. Smaka. Tycker du om din rätt, då kommer även juryn göra det. Lycka till!